Så där, då har jag ett ekvationssystem och jag ska inte lösa det här ekvationssystemet utan jag ska bara titta vad ska jag multiplicera ekvation 1 respektive ekvation 2 med om jag vill eliminera x-termerna. Så då tänkte jag ta och kopiera det här ekvationssystemet så där och klistra in och kalla det här för min A-uppgift. Så där. Så vad ska jag multiplicera första och andra ekvationen med om jag vill få bort x-termerna. Så att då studerar jag koefficienterna före x här. Här har jag 5 och 3. Så den här termen här kan jag få till 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 genom att multiplicera med ett heltal här. Och om jag multiplicerar med ett heltal här så får jag då någonting som finns i treans multiplikationstabell, alltså 1 gånger 3, 2 gånger 3, 3 gånger 3, 4 gånger 3, 5 gånger 3, 6 gånger 3, 7 gånger 3. Alltså 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 och så vidare. Och då är frågan, vad för tal finns både i femans multiplikationstabell och treans multiplikationstabell? Jo, det är talet 15. 3 multiplicerat med 5 är 15. Och 5 multiplicerat med 3 är också 15. Så om jag multiplicerar med 3 där och om jag multiplicerar med 5 där, då får jag 15 här och jag får 15 här. 3 gånger 5 är 15 och 5 gånger 3 är 15. Nu finns det 2 stycken svar här. Antingen så låter jag den här faktorn som jag multiplicerar med vara ett negativt tal. Då får jag 3. Minus 3 multiplicerat med 5 som är minus 15x. Och här då får jag 5 multiplicerat med 3 som är 15x. Och minus 15 plus 15x tar ut varandra. Alternativet 2 det är att låta den här vara negativ. För då får jag 3 gånger 5 som är 15 och minus 5 gånger 3 som är minus 15. Så vilket jag väljer det spelar ingen roll. Utan jag skriver här då minus 3. Så svar här då. Svar. Vi kan skriva så här. Multiplicera. Ekvation 1 med minus 3. Och ekvation 2 med 5. Alternativ. Det är att skriva multiplicera ekvation 1 med 3 och ekvation 2 med minus 5. Så jag har en valmöjlighet där. Vilken jag väljer, det är helt upp till er. Jag kommer att få fram svaret i vilket fall, utan det viktiga är ju bara att få den här x-termen att försvinna vid additionen.